God morgon hörni, en ny dag på landet. Jag har börjat dricka grönt te. Och det känns så skönt. Alltså Ted har gnytt sen 4, men han har sovit så bra sen 2 veckor tillbaka typ. Så han börjat sova igen. Somnar typ 19:30, sover till 6:30. Och det är jag ju supernöjd med. Och så tar han 2 naps på dagen. En vid 9 och en vid typ 1-2. Och igår så blev det lite kaosigt med hans sömn. Så att han somnade typ vid, alltså han somnade prick 7 och var helt slut då. Så han vaknade ju typ så här. Han började gny vid 4, men jag tror vi först gick upp 4:45. Men sen somnade jag om. Och nu har jag faktiskt packat. Inte för att vi ska åka härifrån, men jag gillar ju att köra lite på en pö. För att jag har packat så sjukt mycket grejer ut hit. Så att jag har packat lite som jag kan ta med hem, vilket gör att det inte blir så mycket när vi väl ska flytta härifrån. Men idag ska vi in till stan för vi ska fira min mamma som fyller år. Hon fyller 59. Så jag vet inte om det är så mycket att fira, men det ska bli mysigt. De har varit bortresta, så att vi är hela familjen som ska dit med kusiner, barnens kusiner och så vidare. Men vi har också kommit igång med träningen, så att jag tänkte köra ett litet träningspass nu. Semlan har vaknat. God morgon. Sitt. Nej mamma, stopp! Oj, jag flyger nästan. Vänta. Paus. Bra! Kom där. Det här passet som jag kör nu, då är det 10 minuter intervaller. Och då kör man alltså 20 sekunder, vila 10, 20 sekunder, vila 10. Ja, i 10 minuter. Och sen avslutar jag med 100 squats, 100 sit-ups. Och sen avslutar jag med 45 sekunders planka. Det är träningspasset, så att häng med. Herregud, det är så fucking jobbigt. Det är också bara 10 minuter. Men jag är ju heller inte den bästa kondisen liksom. Men springa är ändå min primary business. Men nu tror jag har så ont i ben och rumpa. Så då blir det bara mage. Det får duga. Nej. We are done. Idag var det tuffaste dagen hittills. Jag har ju precis kommit igång. Så jag har ju typ jojo-tränat sen Ted kom. Det här kanske också blir en jojo-omgång. För det här är 3:e gången på 3 dagar. Eftersom jag kör så korta pass så tänker jag att det är bättre att köra kort varje dag än långt 2-3 gånger i veckan. För då tror jag bara att jag skjuter upp det. Vi har insett på senare tid att barn under 1 år får inte äta korv. Och det var ju bra eftersom att Teds favoritmåltid var ju korv med potatis. Men nu har vi hittat snitsen. Så att nu har han kokad morot, köttfärs och potatis och broccoli. Och det tycker du är jättegott. Det tycker du, oj, det tycker du är så gott. Så gott att du får över hela dig. Ja. Och vad är din nya favoriträtt? Men jag säger tårta. Jaha. Men det kanske vi ska äta idag. Men utom tårta då? Vad åt du till frukost? Kött och potatis. Det är din favoritmat nu. Det vill du gärna äta till frukost, lunch och middag. Vill du det? Jag går ner och tvättar mig till sjöss. Ikväll väntar en ordentlig dusch. Alltså, jag ska duscha hemma med silvershampoo. Jag ska ha inpackning. Jag kommer vakna upp imorgon bitti. Och jag kommer föna mitt hår. Jag längtar så mycket. Så sjukt många som frågat mig nu på senaste vad min hudvårdsrutin är här ute på landet. För att jag har bra glow. Och inget gör mig gladare. Så jag tänkte dela med den. Och jag måste nog märka det här som samarbete. För jag har jobbat tillsammans med Mantle. Och jag har 2 grejer som jag älskar att ta. The Shroom Essence från Mantle. Eller Milk from Road. Och vi kör Mantle idag. Och sen har vi The Wow Serum. Glömmer aldrig hals. Och
Puffy, the ID Puffer heter den här. Sen har vi Lip Sleep. Men den tar jag nu. Och även om det inte är så soligt idag så tar vi lite SPF 50. Alltså, nu ser jag ju brun ut, men det är ju för att jag är varm för att jag har sprungit. Men jag har inte fått någon färg i ansiktet i år, men det är ju bara bra. Och sen avslutar vi med lite mist. Älskar mist. Och det är min lilla rutin. Sen älskar jag ju den här oljan från Nux. Alltså. Jag brukar inte slösa den här på landet. Eftersom man badar och har sig. Men eftersom att jag ska till stan idag. Så. Klappade klart, nu drar vi. Vi sov ju där inne förut. Men det var så mycket ljusare här så att jag bytte till gäststugan. Och vi ska liksom bygga ut, jag ska få ett badrum. Upp med gardiner, det är massa kvar att fixa. Så att jag känner att vi ska tapetsera. Alltså det kommer bli så fucking bra alltså. Jag är också amazed måste jag säga. Vårt förra släpp. Alltså vår finger vibrator. Ni är galna. Jag hade aldrig kunnat tänka mig att det skulle vara så här många år där. Alltså jag var ju så här, jag packade ut på landet, det är inget problem. Alltså jag har aldrig åkt med båt flera gånger om dagen med alltså lass. Den är snart slut. Och vi tog ändå in mycket för att knipkulorna har tagit slut så många gånger. Så vi var så här, men nu vill vi ju inte att saker och ting ska ta slut. För att vi vill ju att ni alltid ska kunna handla såklart. Men de är på väg att ta slut. Så att ja, jag är så sjukt tacksam i alla fall. Jag längtar till att ni ska få se vad år 2024 har för njut att göra. För att alltså, vi har så mycket spännande på G. Jag tror typ inte ens att men ni kan inte förstå. Alltså det är, vi pratar stora grejer ska komma ske. Vi är hemma hos mormor för att nej, du måste hjälpa mig att hålla Tintin. Jag behöver bära det. Så har vi köpt lite blommor och så ska vi gå in och överraska henne så får hon sen sin present. Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva ut i 100:e år. Så nu är vi i alla fall hos mamma och pappa och vi ska fira mamma som fyller år. Hustru köper någon bil. Skräll liksom. Som också är i behov av hjälp. Ja, vi ska äta god mat och ha det trevligt. Mamma tog en liten promenad och handlade pizza till barnen innan vi ska äta vår middag. Ted gillar inte sitta i vagn längre så att det blir en hel del att gå med honom. Is back. Ja. Hur var det bilen med? Den du har köpt? Den är ju i delar. Ja, den var ju verkligen. Fast motorn. Hej, kom hjälp. Vilket bra projekt tycker du, eller? Verkligen. Morfar har bakat en så fin tårta här till mormor. Mormor visste inte som att det skulle bli en sån tårta heller. Titti, vem har gjort tårtan? Vem har bakat tårtan? Nej, ja! Jaha, är det du? Då ljuger jag nu. Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva ut i 100:e år. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ut i 100:e år.
Hipp hipp hurra för Månkan som fyller Jag älskar hon den här. 59! Jag älskar hon också. Hurra! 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 Ba-ba-ba-ba-ba. Din fjärde bit tårta liksom. Den äger Niklas Alvar. Var den god? Köpte den till Korsär. Inte jag. Så många! Nu är vi på väg hem. Klockan är 9:10. Jag som har sett fram emot också så här, ta en lång dusch och allt. Jag vet inte om jag orkar det, jag har fått spänningshuvudvärk. Jag bestämde mig ändå att är nu så trött så ska jag köra en, för att se ni mitt hår. Man var bra. Jag kommer göra full on spa med alla mina favoriter. Och nu är mina sådana här silverschampo borta, jag vet inte varför. Så att jag kommer använda vanligt schampo. Mitt favoritbalsam, men det finns även silver. Men det jag hittade nu var Löwengrip silverbalsam. Och den kommer jag använda, den är väldigt trevlig. Men jag kommer först gå in med Oribes Scalp Cleanse. Sen ska jag raka mig på alla ställen i min plan. Så vi ses snart. Om ni vill se min kvällsrutin också då, så har jag den här. Det är den här procent. Glowing Skin Moisturizing. Sen har vi en liten toner. Också från samma märke. Snyggelsen. Och då vi ska lyfta till det med La Mer. Den här The Moisturizing Soft Cream. Jag kommer vara så, oh my god, len och härlig imorgon. Som en ny person. Nu ska jag bara smörja in kroppen och sen är vi redo att lägga oss. Så att vi ses imorgon. Ska då börja dagen med löppass och sen fanåret och sen åker vi ut till landet igen. Det känns konstigt att vakna hemma och det är så här, och lite deppigt. Jag drömde en så konstig dröm att vi typ var inne på Coop och att det var någon som sov där och jag vet inte, man blev överfallen och jag gav bort min del på Coop för att få överleva. Alltså det var... Men klockan är alltså över 7 och jag orkar inte springa idag. Också som Maxberg. Jag har försökt putta ut vattenskoten. Puttar, Buster åker undan så att jag är liksom som en kullerpytta ut. Men problemet är att jag landar också med huvudet i vattnet. Alltså så att jag ligger liksom, min kropp är på vattenbryggan. Eller vattenskotebryggan och min huvud är i vattnet. Men jag är för trött så nu ska jag ta en dusch och duscha ut mitt balsam som jag har kvar. Och sen ska jag försöka underhålla dig så vi kan fan ha håret. Och sen drar vi ut till landet. Jag kommer behöva alltså gå och lägga mig typ 7 idag. Jag måste överleva. Känns som att jag är så trött. Nyfönat hår. Vi är på väg ut. Oj. Så sviktar det. Nej. Alltså barn och vår bil. Alltså de kräks hela tiden. Hela tiden i den här bilen. Alltså det är inte ens någon idé att ta bort kräklugten innan nästa kräk kommer. Vi är i alla fall på väg ut till landet. Det ska ju bli alltså så bra väder den här veckan. 30 grader från. Ja, vad bra, båda barnen kräktes alltså. Så vi har stannat nu. Hjärtat, då kör vi igen. Time update, klockan är 11. Vi satte oss i bilen 8:38. 9:38, 10:38. Vi har alltså varit på väg till landet nu i 2,5 timmar. Men
till mitt försvar så har vi handlat mat för 4 000. Nu måste vi köpa någon däckgrej och sen är vi på väg ut. Jag vill också stanna och köpa frukost. Det måste jag göra för jag håller på att dö. Lunch blir det ju nu tyvärr. Ska ringa min kära mor också som är på plan till mormor och morfar. Fem timmar senare, nu är vi ute. Nu sover Ted och jag ska faktiskt ta tillfället i akt att äntligen börja läsa den här boken. Jag har haft den nu sedan förra året och jag har liksom kommit typ 20, alltså man kan se det är den mest sliten. Jag har typ kommit 20 sidor varje gång och sen bara, men jag får börja om för jag glömt bort. Men nu baddräkten är på, det är strålande sol ute. Ted sover då. Och jag ska läsa bok för barnen är med någon annan. Så otroligt. Lifehack är absolut att se till att dina vänner är, liksom, och familj är roligare än dig. Så får du ligga ostad på en solstol medan de unga får göra sitt. Och ibland de äldre också. Men idag fick farmor ledigt så nu är det Filip och Alice som barnen bara vill leka med. Härligt. Är det här en lek du är nöjd att du har kommit på, Alice? Är det här en lek du är nöjd att du har kommit på? Nu ska vi kika här. Hur ser det ut här uppe? Och vad har pappa? Var ska trädgårdslandet vara? Där ut. Här? Det är skärpet. Står Tintin, tänkte vi, kolla jag ska visa en bild, att vi ska skaffa lite kycklingar också hit. Hur ser de ut? Vi ser här. Kolla vad de har så här. Kolla vad gulligt och bada kycklingar. Jag ser. Vad mer vill du odla i det här landet, odlingslandet som ska bli nästa år? Morot. Morot? Godisar. Jag tror inte vi kan odla godisar. Det kan man ju bara med Man nappar. lägger bara godisar. Ja, så kommer det upp ett godisträd menar du? Så får man äta. Ja. Så plockar man det. Ja. När man har slut med godis. Och nu har det blivit dags för fembrickan. Och då tänker vi salami, kex, smetana med saltgurka och någonting mer. Ja. Fembrickan avklarad, eller hur? Nu är klockan, vad är klockan? 19:15 typ. Ja, och Ted är vaken och vi ska gå och lägga oss. Och vi ska först bada Todd och Tintin, eller duscha Todd och Tintin. Och sen blir det tack och godnatt för er. Och då ska vi äta wok. Godnatt. Säg godnatt. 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 Hur går det för Wokmasters? Det här är så bra. Men det ser ut när ni väntar på mig. Men älskar. Det är jag som är betrodd på att laga mat. Bara. Jag är hackaren. Ja. Tack, här har vi hackaren. Jag är listansvarig. Ja. Har du berättat att man kan ha en sån här to-do-list? Att du kan dela den? Jag vet inte om jag vill dela lifehacken, men det är faktiskt otroligt. För att här har jag ju då en hel del. Det är to-do. Men du kan ju ta den på landet, för den är ju väldigt bra när det är vi på landet. Ja, då men jag bara delar lägger in hemma. handla landet. Ja. Vi har en sån hemma. Tandborstladdare står det där, Ja. men den har Karl köpt idag så klötsing.
Som att vara på kollo. Så alla ställer sig i sin tur i ledet. Jag är faktiskt trea i kön. Hon drömmer sig bort. Till en kyckling. Till en kyckling. Kvällen börjar lida mot sitt slut för somliga. Inte för andra. Inte för andra. De ska till Sandhamn. Men jag tänkte faktiskt dela med mig av det här toppenreceptet. Som jag har snott av Hanna Stjernberg. Som är nattjästa mjuka frallor. Alltså härligt. Jag gör dem alltså ikväll. Och så imorgon bitti när jag vaknar så bara rulla upp dem och sen in i ugnen. Jag lägger ner receptet här i beskrivningen. Alltså det är så lätt. Då ska vi avnjuta det första som är klart för idag. Pass. Tyckte den var bra. Jag tyckte också det. Jag har bastat. Okej. God morgon. Nu ska vi kolla hur mina nattjästabullar ser ut. Eller nattjästabullar inte, men frallor. Oj, men kolla, det har jästs. Då ska vi göra lite. Vad tycker ni? Då ska vi göra så här. Och sen har jag lärt mig en sak. Och det är att det blir finare om du inte rullar dem. Då blir det liksom lite mer textur på dem. Så att jag gör det liksom. Först behöver man ju få lite så att det inte blir så kletigt. Men jag tar liksom loss. Och så gör jag liksom lite så här. Och den här kommer bli jättefin. Vad är det bra på? Bara skicka. Bara byte. Vad är fan? Titta, bam. Inte vad är fan bra på att göra? Vad är jag bra på då? Jobba guld. Han är jobbar. Grabbarna Grus som är bakfulla från Sandhamn. Ja. Om någon hittar min telefon kan du ringa till någon för den är borta. Okej, om någon hittar din telefon så kan man ringa till någon för den är borta. Ja, den är borta. Orkar någon öppna ugnen åt mig? Alice, bete dig nu och öppna ugnen. Jag gjorde ju det. Det luktar så mycket sprit. Alltså kolla på de här. De är så lätta att göra. Men jag ska testa faktiskt att frysa in och se hur de blir. För att de klarar sig inte så bra i påse till imorgon liksom. Jag och Malin håller också på med en surdeg som vi har i kylskåpet. Som vi håller på att mata med. Men med det sagt så avslutar vi veckans vlogg. Vi ses nästa vecka. Och man tror om det blir från Köpenhamn då. Eller om det blir en till helgvlogg från landet. Jag har inte bestämt än. Kan du fråga den där killen vad han har gjort? Ja, men vi har redan pratat om det. Han har tagit bort sin telefon. Så han har sagt det. Om någon hittar min telefon så ring någon. Så vi Ring hittar min förmyndare. Jag har ingen då. Du har ju en grej på macken nu som kan vara utan. Ja.